Många frågar mig, hur kan du tro att livet dig tar slut? Hur jag finner mening med att Jesus snart är här. Det beror på skilda saker, men det främsta ändå är Bibelns klara löften om en himmel ovan där. Vilken underbar morgon som mig väntar. Underbara morgonljus där hemma hos min Gud. Vilken underbar morgon som mig väntar. Snart från himlens boning skön, han mig sänder bud. Allt det vackra som Gud skapat har vi nästan helt förstört. Hur vi än försöker har vi ingen framtid här. Men åt dem som tror på honom ska han bygga en ny värld. Den kan ej förstöras, nej av evigheten är. Vilken underbar morgon som mig väntar. Underbara morgonljus hemma hos min Gud. Vilken underbar morgon som mig väntar. Snart från himlens boning skön, han mig sänder bud. Vilken underbar morgon som mig väntar. Underbara morgonljus där hemma hos min Gud. Vilken underbar morgon som mig väntar. Snart från himlens boning skön, han mig sänder bud.